God morgon. Nu är det, vad fan, det är fredag. Oh my god, det är helg snart alldeles strax. Vi ska till skolan nu för seminarium. Det är inte riktigt nice, men det är sånt man bara får ta för att, ja, skoluppgifter och sånt måste ju göras. Sen så kommer jag rast. Sen så kommer jag, ska jag ha så här handledartid i mitt gymnasiearbete. Och det kommer nog inte gå så jättebra, för hon kommer klaga på mig som bara, den för att jag ligger inte så jättebra till. Men det finns väldigt många i min klass som ligger efter mig, så att jag får leva på det. För att jag känner, alltså jag har, vet vad jag ska göra, men jag har ingen motivation till det. Jag bara, och min självdisciplin suger. Sen så skulle vi egentligen ha träffat Olivia, men that little person är hemma och sjuk. Så att träffa Olivia kan bli nog inte riktigt av. Och gud vad mina byxor skaver mot låret. Nej, så vi lär och märker se vad som händer med denna dag. Men i alla fall alldeles strax helg. Hej alla! Hallå! Nej, men som sagt, mitt seminarium tror jag gick jättebra, så jag har ingen aning hur det gick, men hon låg och Heinemark bara Så att det verkar vara bra. Nice, så sitter jag med Ella. Jag typ våldgästade henne och typ när jag kom så förstod alla hennes vänner som var typ hate. Nej, de kanske hade lektion, jag vet inte, och Ella bara skolkar. Eller så börjar jag snart. Sitter hon där och social med sin mobil och jag bara sitter här och bara Nej, jag sitter och gör inte så mycket. Om cirka en timme så ska jag ha mitt handledartid här i gymnasiearbetet, vilket blir nice. Men vi lär och verkar se vad som händer och sker. Vill du säga någonting, Ella? Så nice. När man slutar, vi går så jävla nice. För att egentligen ska vi sluta klockan 4. Ah, gud vad ont det där gjorde. Det ska man säga kvart över 4. Nej, jo, kvart över 4 slutet. Nej, 10:04. Jo, 10:04 slutar vi. Men eftersom att alla klagade på att vi slutade 10. Så fick vi sluta tidigare. Så att vi fick sluta 2:45. Alltså över en timme i 10, vilket var fett nice. För att jag tycker ibland att lektionen är så onödiga. Men alla mina planer var inställda. Olivia inställd, min dejt på lördag inställd. Och söndag hade jag inga planer. Så då ska jag gå och köpa choklad, för att jag känner att jag är duktig och förtjänar det. Samt ska jag jag ska köpa choklad så jag kan skriva gymnasiearbetet och tröstöta med mig själv. För jag tycker att jag förtjänar. Så jag sitter med gymnasiearbetet nu 3 dagar och bara råplugga. Plus jag har lite annat plugg, så känner att jag I'm worth it, bitch. Så oh my god, jag köpte choklad, så det var ju 2,30 svensk, men det var cirka 10 kronor, vilket var fett nice. Så att nu får jag hem och jag ska äta choklad och gråta och bara njuta av mitt liv. Jag ska inte njuta, jag ska verkligen allvarligt gråta och skriva något som behöver och annat viktigt man behöver göra, så att inte så nice på den, så att häng med. Jag köpte choklad och bara oh my god, det ska räcka till söndag. Och jag har ätit snart upp, alltså det är 2 rader kvar. Och då man bara, vad händer fredag? Så det är bara 2 rader kvar. Och alltså man bara, det har snart gått bara 1,5 timme sedan du kom hem. Och vad jag har gjort? Nästan sett upp båda 2. Och man bara, alltså du är så jävla tjock. Alltså jag är så jävla tjock. Alltså det här går inte. Så kommer jag här och bara, och man bara blöter. Jag bara, nej, jag är mätt. Och hon bara okej, okay. Hon tror säkert att jag är mätt på mat, men jag bara, jag är mätt på choklad. Jag tänkte alldeles strax ta en liten bit av mat, för alltså mamma har gjort hemma, gjort pizza. Alltså hör ni, hon har gjort hemma, gjort pizza. Sen har jag gjort på skånsteg. Så att jag varit inte där igår, jag bara kan verkligen hemma gjort pizza på skåns på gart. Men ja, jag åt lite igår, det var prima ballerina. Så det tänkte jag ta lite nu. Jag är inte på Kaka Daily. Och alltså jag har inte så mycket, alltså jag tänkte att jag ska börja redigera, men det, alltså jag tänker, jag gör det sen. Nu när jag ändå har energi, ska jag alldeles strax börja med gymnasiearbetet, men först tänkte jag äta det så man får lite mer energi. Och nu har det gått 3 timmar och både choklad och kakor uppätna, så det är tom.
Och jag som tänkte att det här skulle räcka tills på söndag, så jag har ju ingen självdisciplin, så alltså jag skäms nästan lite för själv, alltså det här är ju hemskt. Ni vet den här besvikelsen, när man verkligen vill ha någonting, verkligen vill ha någonting som fanns i kylskåpet. Och sen är det uppätet. Och bara, gone, borta. Bye bitch Felicia, away. Så är det nu. Jag hade taggat för den där pizzan. Och bara, och den hade mamma fattat till lunch. Sure, alltså jag hade ju redan ätit dagen, så de får äta upp det. Men man bara, jag som hade taggat pizza, så att jag åt köttbullar som jag åt i skolan. Så det tyckte jag lite kul, så att ja. Vad gör det här med 100 år? Jag fick ju mat i alla fall. Men jag är så mätt, och mamma bara, vill du inte ha det efter det, Fredrik? Och jag bara, nej, efter att tryckte in med typ såhär 400 gram mjölkchoklad på typ 2 timmar. Bara, jag kan ta lite pepparkakor sen, mamma. Men nu måste vi börja plugga lite för att this bitch vill inte ha en F-varning. I have made a decision, bitch. Har börjat, alltså jag har googlat fram och sådär, alltså bra länkar och så, men alltså jag ska titta och läsa, alltså jag orkar inte, alltså jag är med här, bara, vill någon, alltså jag betalar någon, vill någon skriva min uppsats, alltså mitt genomsarbete, jag betalar vad som helst, skriv här, alltså min mail är här, skriv till mig om ni vill få betalt, alltså jag lovar, jag kommer betala er om ni vill, nej. Men jag ska börja imorgon, känner jag. För this bitch är förvirrad och trött och känner att ja, vi tar det lugnt idag. Och sen har vi söndag och lördag på oss istället. Det tror jag blir bättre. I think, I guess, eventuellt, ish. För att, ja, alltså jag vet inte, men det var jag tror i alla fall. Så att, ja, ska bara säga att jag ska inte skriva något mer. Alltså, vet inte. Men jag har tagit fram så här på KAN eller CIAN, kanske man säger, som typ så här centralförbund. Alkohol nationalitet, nej, det är någonting, alltså såhär, Folkhälsomyndigheten och drugsmart.com, så alltså, jag har hittat jättebra, men jag måste ju bara orka läsa, och det är inte det roligaste att sitta och läsa folks rapporter och folks uppsatser, och man bara, varför gjorde jag inte det över, varför Fredrik? Det bästa man kan göra, det är övning och färdighet. Så att I try to do a eyeliner, but you see. Alltså det har varit fuckat. Och så vet jag inte riktigt vad som hände. Men alltså jag skulle bara... Och sen så råkade jag... Jag vet inte vad jag gjorde. Jag råkade dutta 3 gånger här. Så jag var typ jätterött. Jag bara, fan Fredrik, vad har du gjort? Jag typ fått bort det, men nu har allting jättefuckat och så. Men som sagt, övning och färdighet. Så jag tänkte köra lite... Så att ni, alltså som sagt, alltså jag brukar göra lite så här eyeliner och sånt och lite typ sitta över typ innan jag ska typ ha sig sminket. Men jag testade, alltså jag tar allt från applikator som ingick. Men nu var det mycket bättre än vad det brukar bli, för att nu tog jag och duttade på någon annan grej och bara körde bara. Det är ju inte snyggt och det är ju inte bra, men det är bättre inget alls så att. Och imorgon får ni en vanlig video, eftersom att jag tror att det blir lite tråkigt för er att kolla på mig plugga i flera timmar. Jag tror inte det är så jättekul, så att vi hörs och syns imorgon. Gilla, kommentera ner, trycka här på prenumerera, trycka här på kommentarer, så vi så här vi känner.